Hej, jag heter Sabina och spelar i svenska handbollslandslaget. Handboll för mig betyder allt. Det är min livsstil, det är det jag lever med varje dag. Mitt bästa handbollsminne är från 2010 när vi tog en silvermedalj med svenska handbollslandslaget. För oss i svenska handbollslandslaget är hållbarhet viktigt. Mitt bästa hållbarhetstips är att återvinna. Det är något jag gör varje dag. Tycker du som jag att handboll är kul och hållbarhet är viktigt, då tycker jag att du ska anmäla dig till Handbollshjälpen.